Sitter ni fortfarande bra? Så trevligt. Håll i er, för vi ska prata lite grann om vad content management är för någonting. Så nu kommer vi fram till en liten del där vi pratar om generellt vad content management är för någonting och vad som det hela handlar om. Vi ska ju gå en hel kurs i det, så det lär ju ge sig på vägen. Men vi tar och snackar lite grann om vad content management är för något. Så, content management har blivit liksom som ett begrepp och det har definierats med åren. Och faktum är att det har blivit lite svårt att säga vad content management system är för någonting. Det har blivit svårt i alla fall att säga lite mer precis vad det är för någonting. Om vi tänker oss en lång skala med content management, och längst ut på kanten så har du wikis, typ Wikipedia. Du har en sajt där du har massa olika författare. De kan redigera, de har versionshantering på det de har skrivit. Du har i princip ingen organisation som står bakom, du har ingen direkt struktur på navigation, du har inga kategorier eller post-idén eller någonting. Du har liksom, det är vilda västern helt enkelt. En wiki är längst ut på skalan av, vad ska man säga, kontroll. Okej. Vi hoppar till längst bort på andra sidan skalan. Där har du något CMS som hanteras av till exempel ett företag. Man använder den typen av CMS till att till exempel dela dokument inom företaget och så vidare. Vi har framför oss en lång skala där vi har längst ut på ena sidan wikis med vilda västern, och längst ut på andra sidan skalan så har vi kommersiella mjukvarupaket där vissa kan skriva nyheter om saker och ting. Så frågan man kan ställa sig är ju naturligtvis, var i hela världen passar då WordPress in i den här skalan? Ja. Smalast sett så skulle vi kunna säga att bloggmotorer, som då WordPress en gång i världen var, passar in ganska långt till vänster på den här skalan, ganska nära wikisidor mer eller mindre. Från början så var WordPress en bloggmotor som helt enkelt bara sprutade ut poster i kronologisk ordning. Från början var WordPress ett renodlat bloggverktyg helt enkelt. Man kunde inte göra så hemskt mycket med det. Men WordPress har ju fått tid på sig att mogna de senaste typ 20 åren. Så nu för tiden är WordPress mycket, mycket mer än sådär. Hanteringen av en webbplats, alltså hela hanteringen med administration av användare och själva innehållsstrukturen och sådär. Vi har arbetat, eller ska inte säga vi, WordPress-gänget har arbetat fram ett betydligt modernare sätt att göra det där på. Så var någonstans du pressar in WordPress på den här skalan mellan kommersiella CMS å andra sidan och wikis å andra sidan, var du placerar in WordPress där kan du lite grann bestämma själv faktiskt. Du kan tweaka WordPress att passa in nästan var som helst på den här skalan. Inte var som helst på skalan, det hade ju inte funkat riktigt, men nästan var som helst på den här skalan. Vad det gäller WordPress så har vi en workflow i WordPress som gör det ganska smidigt för folk som inte är webbutvecklare att lägga till saker, ta bort saker och ändra saker. Så vi har i WordPress massvis med workflow-relaterade saker som gör att du inte behöver vara webbutvecklare för att kunna driva en framgångsrik sajt med WordPress som bas.
Du kan i WordPress organisera innehåll på många trevliga sätt. Du kan tagga saker, du kan göra pages som saker, du har custom fields och med kraften av alla plugins kan du göra väldigt mycket grejer. Du kan förändra WordPress till att bli det du vill att WordPress ska bli. Du kan naturligtvis prata utanför WordPress på massa olika sätt. Det finns plugins som gör att när du har skrivit ett blogginlägg så skickas det automatiskt till, ja, det kan vara en hanterare för sociala medier som pushar ut ditt inlägg till massa olika ställen, till massa olika sociala medier. Du kan också låta ditt blogginlägg publiceras ut till bara den där och den där. Du kan vidare se till att hantera e-postlistor och så vidare i CMS:et WordPress. Det finns ett plugin till WordPress som heter WooCommerce exempelvis, supervanligt. Då kan du med hjälp av att installera det här pluginet WooCommerce förändra hela din sajt att bli en köpsajt. Att du kan sälja saker och allt du behövde göra för att förändra din sajt till att bli ett riktigt e-handelssystem var att installera bara ett plugin. WordPress är en väldigt kraftfull plattform att starta ifrån och du kan med hjälp av WordPress hantera information på mycket olika sätt. Men det slutar ju inte bara där. WordPress är ju kompis med många andra sorters CMS:er. Du kan skriva poster i WordPress och mata in de här exempelvis till Drupal som ett annat CMS. Du kan skriva en post i exempelvis Joomla och Joomla innehåller funktionalitet för att kunna pusha den informationen till WordPress-sajter och så vidare. Så massvis med saker har tillförts i WordPress allt eftersom åren och pluginsen har gått på så att säga. Så i dagsläget så vill jag kalla WordPress för ett riktigt CMS. Vissa anser att WordPress är ett bloggverktyg och vissa anser att det är ett riktigt CMS. Jag tillhör väl kanske kategorin som ser WordPress som ett fullblodigt content management system. Det har rötterna i bloggvärlden som sagt förut, men det är ett riktigt CMS-system. WordPress är enkelt, det är flexibelt och det är väldigt utbyggbart. Du har plugins och teman som gör att WordPress kan fungera på det sättet som funkar bra för dig så att säga. WordPress är kort och gott ett bra alternativ att kunna ha en webbsida på. Några av de sakerna som är ganska så grundläggande för CMS:er är hur man skapar och hanterar innehåll på sidan. Ofta är det som så att man naturligtvis vill knyta skapande av innehåll till den arbetsuppgiften man har. Att rätt användare, rätt medarbetare kan kontrollera rätt information, att man matchar däremellan. Om du jobbar exempelvis på receptavdelningen så är det just recept som du ska kunna uppdatera. Om du jobbar på exempelvis efterrättsredaktionen så är det den delen av informationen du ska kunna ändra på. Med WordPress kan man göra sådana saker. Vidare så tänkte jag nämna lite grann om de olika rollerna som finns i CMS:er i stort och WordPress är inget undantag där. Att kunna hantera roller är jätteviktigt för alla CMS:er. Alla content management system vill du ha möjligheten att kunna ändra och göra saker baserat på vilken roll du har.
om du har en liten sajt, om det är bara du eller du och din kompis som gör det här, spelar det naturligtvis ingen större roll hur ni har lagt upp det här med rollhanteringen. Om det är bara du och din kompis så kanske ni båda två har den här största, den högsta administratörsrollen, det vill säga ni kan göra allt. Men när det blir en liten större organisation, när det är fler personer som ska kunna göra saker på sidan, då vill du kunna definiera upp lite fler roller och du vill kunna tilldela olika användare olika roller så att olika personer helt sonika kan göra olika saker. Det tänkte jag vi skulle ta och kika på lite grann nu. När du installerar WordPress, när du startar upp WordPress, så har du några olika roller till att börja med. Vi ser här lite olika saker och det är vad olika användare kan göra. Inte chockerande, är väldigt mycket ifyllt under administrator och väldigt lite ifyllt till höger under subscriber. Låt oss säga att du vill ha en sida där bara inloggade personer ska kunna läsa informationen på sidan. Då vill du ha sidan med subscriber. Om man inte är en subscriber av sidan, då kan man inte läsa. Och det ser vi i vänster i bilden här. Att enda subscriber-rollen kan göra är att läsa publika post eller page. Om vi studsar vidare till contributor, så kan contributor läsa saker och ting och ta bort och editera poster. Studsar vi vidare upp i skalan till author, så ser vi att author kan göra saker. Bland annat kan han ladda upp filer och sånt där. Går vi ännu mer upp så ser vi under editor att en editor får lov att hantera taggar och så vidare. Den kan hantera kommentarer och så vidare. Och går vi upp ett steg till administrator, så får vi göra allt. Vi kan installera, ta bort teman och så vidare. Mycket som har med plugins och sånt där landar under administrator-rollen. Och administrator-rollen får naturligtvis göra allt i en WordPress-driven sida. Vad det gäller då administratörsrollen som vi har, så låt inte alla vara administratörer. Se administratorsrollen lite grann som en rotanvändare eller en administratoranvändare på en dator. Du vill inte låta din administrator eller rotanvändare kunna göra precis allt. Du vill vara lite försiktig helt enkelt med vem du ger rollen administrator. Om personen måste kunna byta teman, så ska personen vara en administrator. I andra lägen så är det antagligen någon annan roll som passar bättre. Redaktörer, det vill säga den typen av kategori som får lov att göra saker på andras inlägg och så vidare. Tänk på redaktörerna som sådana. De ska kunna göra saker med andras inlägg, men de har inte möjligheten att kunna byta tema och så vidare. Så om du verkligen vill och verkligen behöver, så se till att separera användare från sina egna, vad ska man säga, roller, så att användare får lov att göra det de behöver kunna göra för att göra sitt jobb. Men man brukar säga det, att inte göra så mycket mer. Inom datasäkerhet så kallar man det här för principle of least privilege, det vill säga man ska kunna ha möjligheten att göra det man behöver att göra för att kunna få jobbet gjort, så att säga, men inte mer än så. En author kan exempelvis publicera nya saker, men han ska inte kunna editera andras saker. Antagligen räcker det att ge människor rättigheten author, för då kan den personen skriva saker men inte ta bort vad andra har skrivit. Så det är en bra idé att tänka lite grann på vem man ger vilken roll i WordPress.
Vad det gäller arbetsflödet i stort så är det ju bestämt som så att olika användare av ett system har olika roller. Och det här är ju en bra början så att säga på att definiera upp hur ett arbetsflöde skulle kunna tänkas se ut. Om vi tänker oss att om vi liksom utgår ifrån synsättet av en normal tidningsredaktion, så är det kopplat så pass nära WordPress att det faktiskt funkar i verkligheten. Vi har en administratör och den administratören ska kunna göra vissa saker. Vi har steget under administratör, vi har en redaktör och redaktören har rättigheten att kunna ändra på andras inlägg och helt enkelt göra redaktionellt arbete. Under redaktören har vi våra skribenter eller WordPress authors, och author får lov att göra saker, den får lov att skriva nya poster, men den får inte lov att pillra på andras poster och sådär. Så om vi tänker oss tidningsredaktionen, så ger oss tidningsredaktionen en ganska bra bild över vem som får lov att göra vad på våran sajt. Så när ni jobbar med WordPress, tänk gärna tidningsredaktion, för WordPress har som sagt rötterna i bloggvärlden, och ur tidningsredaktionsperspektivet så kan vi då översätta rollerna som finns på en tidningsredaktion rakt upp och ner till rollen som man har i WordPress. Det funkar väldigt bra att göra på det sättet, och om man vill ha på något annat sätt, om det är någon annan form av organisatorisk struktur man är ute efter, så finns det, hör och häpna, plugins som kan hjälpa till med det där. Det har blivit ett talesätt att man i WordPress säger oftast att det finns ett plugin som löser det där. Så det finns plugins som kan göra andra saker, som kan ge dig en annan organisatorisk struktur på det hela. Men den originalvarianten vi har handlar väldigt mycket om att se till att jobba som om det vore en tidningsredaktion. Och faktum är att det fungerar jättebra i de absolut flesta exemplen att jobba på det sättet. Men som sagt, det finns andra organisationsstrukturer än tidningsredaktioner, och då finns det plugins som kan lösa det där. Kommer strax tillbaka och pratar om nästa del. Tack så länge!